Hej allihopa, nu är Dogge tillbaka med en ny video. Och idag tänker vi göra quiz med igen. Idag ska jag köra hur mycket kan jag om smurfarna. Har ni sett det programmet kan ni kommentera, jag har sett det. Undrar om man blir för stor för det här programmet. Nu kör vi. Ett. Ja, vad heter smurf? Vad heter den som jagar smurfarna? Gargamel. Om det nu är Saxmurfen. Aj, rolig, snäll, ledsen. Snäll. Vad heter smurfen? Vad heter smurftjejen? Smurfan? Ja. När gjorde smurfan? Hur ska jag veta det? År 1950 tror jag. Vart kom smurfserien ifrån? Frankrike? Va? Vilken färg har smurfarna? Är blå? Det kan jag. Vem kan inte? Sista frågan. Vilken färg har gammelsmurfarna i skägget? Det är väl vita hållet. Då kör vi. Bra poäng ändå. 5 av 7. Ni ser, jag kan lite om smurfarna ändå. Jag har sett det tidigare. Det är rätt roligt. Det är bra program. Det är roligt. Ja, men gilla, kommentera på några. Jag kommenterar om jag ska köra fler så här barnserier i quiz med. Kommentera det. Om jag ska köra typ barnkanalen i det här. Kommentera det. Det har man sett 1000 gånger. När man ändrar till SVT barn, det är inget bra. Nej, men kommentera om jag ska köra barnkanalen här. Eller borde bomba i det här. Så kommentera det. Gilla, kommentera, prenumerera. Se på klockan och dela. Så missar ni alla nästa video. Men låt det vara till dess. Så ses vi då. Glad sommar på er. Hej då. Ha det bra. Hej då.